Ryggsäck och keps bak och fram när hon går till skolan. Vinkar och ler med en frånvarande blick. Ser henne gå och jag känner ett stygn av smärta. Satt jag med min tidning när hon gick. Vad vet jag om de tankar som hon tänker och tiden som hon ger mig rinner ut. Min lycka är de ögonblick hon ser mig, någon värdig man har en sån katt i en bur. Hur kan jag fånga små sekunder av hennes under? Kan man ha en sån katt i en bur? Hela varje var och när och hur. Var gång jag tror jag börjat ana, har hon bytt bana? Kan man ha en sån katt i en bur? Sömniga ord, hon och jag där vid frukostbordet. Ännu en dag då vi knappast ser varann. Sen när hon gått kommer känslan jag känner, chanserna jag hade som försvann. Vad hände med de äventyr jag drömt om och resor jag planerade för oss? En vecka har en sån katt i en bur. Dela varje var och när och hur. Var gång jag tror jag börjat ana, har hon bytt bana? Kan man ha en sån katt i en bur? Jag önskar att jag kunde stanna tiden och leva fina stunder. Med en dagdrömmande